Det är industriskt. Men här är ju... Wow. Nu ska vi sälja det här till kineserna. Får de tillbaka sin egen maskin? Jag har fått betalt. Jag har fått betalt här. Mycket. Ja. Om du suger på en fin termos. Jag ska gå ut och titta och se om det är sånt som luktar kräks. Det brukar vara det när man luktar i den. Och det är mjölk och sånt som har blivit dåligt. Jag spyr. Eini, meini, mine, mo. Vi har två anslutningar. Lanterna magica. Lanterna? Ja, det var någon som uppfann det. I'm leaving. Svigia och Sweden i Uddevalla.